Healing Bro på kanalen. Idag så tänkte jag köra lite Foot Champions kval. För ni vet att Foot Champions är varje helg, det vill säga lördag och söndag. Och det är alltid ett kval. Om man ska vinna en turnering och då har man plats i liksom Weekend League som är på helgerna. Jag var dum nog att jag spelade in det här redan i onsdag spelade in det här. Och jag var i final. Och så hade jag ingen batteri i kameran. Det var ganska sent. Så jag sa det liksom, nej, jag tar och spelar in det här eller spelar vidare imorgon istället, torsdag. Men då försvinner allting och då är inte jag kvar. Jag var tvungen att börja om. Och på torsdag så gick det åt helvete. Det vill säga igår så gick det åt helvete. Jag körde 3 försök utav 4 möjliga och alla torskade. Jag kom till semifinal och final och jag torskade alla. Så jag var skitlack igår. Jag spelade in det också, men det blev inget bra. Så idag har jag mitt sista försök kvar för att komma in i weekendligan. Och hädanefter så kommer jag inte kvala så här sent i veckan, utan jag kommer köra direkt på måndag, tisdag och onsdag. Om jag inte kommer in liksom, om jag inte kommer in på de försöken, då medger jag liksom, då är inte jag en tillräckligt bra FIFA-spelare. För det finns folk som är betydligt värre än vad jag är på FIFA. Så alltså verkligen mycket, mycket, mycket värre än vad jag är på FIFA som kommer med i denna weekendligan. Så jag hoppas att få en hyfsat enkel motståndare idag. Flera motståndare. Så att jag tar mig vidare helt enkelt. Ni ser att jag har ett nytt lag här. Och det är med Zlatan i Memphis. Det är De Bruyne, det är Salah. Men ni ser laget, ser riktigt saftigt ut. Jag vill få in legend här också. Så jag tänkte ta in en defensiv mittfältare. Men de var jävligt dyra. Så kommentera gärna för några tips till mitt lag. Martial tänkte jag ta. Men Memphis har så jävla bra frispark. Så jag behåller faktiskt honom i mitt lag. Och ja, jag hoppas på en bra motståndare. En enkel motståndare. Så nu går vi in i Foot Champions helt enkelt. Här ser ni min ranking från förra veckan. Var guld 2. Mitt mål var guld 1 eller elite 3. Och det är där jag hoppas jag kommer kunna landa den här veckan. Om jag nu kvalar mig in. Vilket jag inte. Jag trodde det skulle vara självklart att jag skulle klara av att kvala mig in. Men på 3 försök så har jag inte lyckats. Så fjärde gången gilt kanske. Så det är ett försök som återstår. Så nu kör vi. All right, kör vi första motståndaren. Kom igen. Ha ganska knackigt lag. Men han har ju Carried Barry. Alltså vad fan. Det här är ett bra lag. Med bollande på Dolski Sané. Det är tyst med Gareth Barry och Coleman. Och vänsterbacken Rodriguez. Kom igen. Ta oss vidare. För fan, jag vill ju vara med i Weekend League. Kom igen, vi börjar direkt med Fernandinho här. Och Fernandinho lägger finess. Och vi har 1-0 efter 2 minuter. Det är drömstarten. Fernandinho, fan. Nej, nej, nej. Vad fan är det där? Vad gör min back? Men Oblak räddar situationen. Vad fan gör backen? Bort med den här, bort med den här. Bort, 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 bort. Och det är 1-1. De här jävla hörnorna. Så fan. Såja, Salah. Såja, såja. Sen det brör med inlägget till Zlatan. Zlatan med skallen. Och vi har 2-1. Det där är riktigt lagmål. Det är just det brör till Zlatan som är så perfekt. 2-1, nu håller vi i det här. Den här hörnan, Zlatan med skallen. Det där ska vara mål. Men Fernandinho, snälla ge mål då. Där har vi 3-1. Vad fan är det för mål? Överledning med 3-1 och det är Florenzi. Också en rage quit efter just 3-1 målet. Nu är vi vidare till kvartsfinalen, så nu kör vi. Då glider vi in i kvartsfinalen. Andra motståndare, snälla ha ett knackigt lag. Okej, ett roligt lag måste jag säga. Det är alltså portugisiskt med en brasiliansk och sen Casillas i kassen. Roligt lag faktiskt, roligt att ställa sig emot. Det är inte det starkaste, men jag ska inte se för mycket. De Bruyne börjar direkt. De Bruyne och Nainggolan här. De Bruyne, och så skjuter vi bort det bara. Och där ska det bara 1-0. Bruyne, De Bruyne, du gör det så jävla bra. Du gör det så jävla bra. Och så skjuter vi bort det. De Bruyne steppar upp. 1-0. Jävligt sköna ball, Rose. Vi är på hugget just nu, känner jag. Och så tillbaks. Och så hittar vi den där. Salah, kom igen. Kom igen, Salah. Och så avslutar då. Men nu då, De Bruyne, någon då. Skjut. Ja, 2-0. Nainggolan är sista man. Och Nainggolan gör asmånga sina slumpmässiga mål. Nu blir det med 2-0. Så där är en sån där halvlek jag vill ha. Det är 2-0. Han hade lite press hade han där en stund. Men vi lyckades hålla ut och leder med 2-0. Och det andra halvlek ska rulla igång. Ja, alltså vi lirar bra fotboll just nu. What the fuck? Vad var det där? Men Memphis! Det var vanlig finess som... Vafan, hur kan Memphis missa upp ett mål sådär? Jag känner, vi måste ha 3-0. Men det är Bruins finess. Så ska det vara 3-0, men nu... Men vafan, hallå! Det är 3-0! What the fuck? Jag trodde det var helt... Vafan är det där för mål? Det där är någon... Alltså, what the fuck är det för mål? Har vi 4-0 då? Har vi 4-0 då? Zlatan löper bara. Zlatan löper och så skjuter... straffdomaren! Vi har fått in en straff! Jag är jävligt taskig på straffar. Jag är skit. Men vi slänger den där. Ja, men returen då. Tack! 4-0! Jag är skitdålig på straffar. Ja, det är jag. Ska Memphis få sista ordet nu med en frispark här i 90e minuten. Memphis Depay med frisparken och vi har en kasse. Det är 5-0 i kvartsfinalen. We are on a roll. We are on fire. On fire! Och där är vi vidare till semifinal här i
kvalet till weekendligan. Så kom igen nu, fortsätt prestera så här i semifinalen och finalen, så är vi snart där. Så nu kör vi semifinalen, let's go. Då vi kör semifinalen mot ett Schalke-fan tror jag. Men vad har han för lag? Det är ett belgiskt lag med Lichtsteiner och Clichy. Men det är Origi, det är Mertens och det är Mirallas. Ruggigt snabba spelare, så kom igen nu, nu presterar vi igen. Oh, han gör det så bra, han gör det så bra, han gör det så bra. Åh, oh, det är ett år efter två minuter till honom. Man spelar och lirar så jävla bra där alltså. Fan, fan, snälla släpp inte in någonting nu. Fan, åh, oh, han gör det så fucking bra med Witzel alltså. Vi ligger under med 2-0 efter 10 minuter. Mertens är så farlig för honom. För han gör det så jävla bra med Origi också. Snälla, snälla, vad fan är det där för någonting? Det är alltså halvtid, han leder med 3-0. Och jag måste säga det att han är ruggigt jävla bra den här killen jag möter. Men hans 3-0 mål, alltså det är så jävla drygt när jag får såna mål mot den. Alltså det är... Det ska inte vara mål, det är för mycket skit i det målet. Men 2-0 ska han ha, men inte 3-0. Men han är ruggigt vass som jag säger. Och alltså, om han kan göra 3 mål på sådär 20 minuter, då kan jag också göra det. Så kör nu för fan. Nu är det mål igen, nu är det mål igen alltså. Varje anfall han har så blir det mål. Alltså varje anfall han har så blir det mål. Sån där studs alltså. Hela den här matchen, bara alla passningar. Jag får inte med mig någonting i den här matchen alltså. Snälla gör mål, snälla gör mål. Alltså snälla gör mål. Alltså visst, jag fick 4-1 där. Men ni såg målet. Det är helt sjukt. Och så där har jag fått emot mig den här matchen. Alltså inte med mål utan med passningar och skit. All right, det är de som matchen. Jag förlorar med 4-1 och det blir ingen weekend league för min del. Och killen jag mötte, alltså jag ska inte ta någonting ifrån honom. Han var mycket bättre än vad jag var, men alltså det känns så jävla drygt att jag låter som jag värsta sådär. Men alltså, jag vet att jag kan kvala in till den här ligan. Förra gången så gjorde jag det på första försöket liksom. Det skulle jag kunna gjort den här gången också, men nej, det gick bara inte, det gick inte. Så hoppas det gick den här videon då, trots att jag torskade semifinalen, vilket sjukt segt. Alltså jag är aslack att jag inte har gått vidare det här jävla slutspelet. Och jag kommer att få livestreama på YouTube någon dag, lördag eller söndag. Vi får se om det blir en stream utöver det på Twitch på lördag eller söndag. Det kommer att få bli en stream i veckan, vi ser om det kommer bli två. Bara för, jag hade streamat 2 gånger i veckan om jag hade gått vidare till slutspelet. Men det gjorde jag inte. För... jag hade allting emot mig känns det som. Ingen bra FIFA-dagar liksom. 2 bra dagar där. Nej, det var det fan inte. Men kommentera nedanför om ni har några bra tips till mitt lag. Med Zlatan och sånt där. Någon ny uppgradering som jag ska fixa in i laget. Så annars får ni gärna smasha like-knappen för lite Foot Champions. För typ första gameplayet här på kanalen med FIFA 17 faktiskt. Så ja, ni får det så bra. Och jag kommer fan gråta i ett hörn nu för jag har inte kvalat in. Alltså jag fattar inte. Jag är inte så jävla dålig alltså.